Radioteatern presenterar Orissa, en diktsamling skriven och framförd av Ola Julén. Jag vet inte hur jag ska kunna förklara det här för dig. Det är något fel på mina ögon. Mina dikter, mitt liv, är inte levande. Jag längtar så efter en flicka. Men jag känner mig kall, tom, stängd, utanför. Det har jag alltid gjort. Överallt. Alltid. Det har gjort ont nu, igen, i flera dygn. Jag hatar det här samhället. Den rumänska situationen. Men det är klart att jag är trött, så det går väl bra. Det är en smärta som inte går att tala om. Jag sitter fast. Jag somnar och jag är förtvivlad. Jag började i förtvivlan och min förtvivlan fortsätter. Så fort jag ska börja arbeta kommer ju den här smärtan. Det är ett ständigt vibrerande hat genom livet som aldrig får uttryckas. Jag tror inte längre att jag kommer att hitta någon att leva med. Jag somnar förtvivlad. Jag förstår inte hur det kan ta så oerhört lång tid innan den här sommaren är över. Det ska bli så skönt när det äntligen är vinter igen. Vad är det för smärta som inte släpper? Jag som skulle vara full av kärlek. Jag förstår inte. Varför är det ingen som vill ha mig? Det är sant. Min mamma har lämnat mig. Det är därför som jag vill dö. Jag förstår inte att det kan göra så ont. Jag har ingenting att säga. Vad allt ska jag inte utstå för er skull, för din skull? Thank you.
Hopplösheten styr dina ögon. Jag vill att det ska vara på riktigt. Men tröttheten vidlåder allt, också detta, att beskriva den. Det finns en smärta i mig som inte släpper. Hur länge ska det här fortsätta? När dagen mest kommer att handla om att ta sig igenom dagen. Varför är jag så ledsen? Jag längtar efter min pappa. Hur ska jag kunna leva med den här sorgen? Det finns någonting som gör att jag måste ta mig ifrån detta. Jag kan inte tänka. Jag är ett barn. Jag är ditt barn. Jag vill vara ditt barn. Det krävs inga ögon för dessa meddelanden. Jag känner en stark oro. Jag måste ändra mig. Men jag bryts sönder under detta. Det är en smärta som förintar ansiktet. Det är en smärta som gör ansiktet tydligt. Varför ska jag alltid vara den som längtar? Nej, jag litar inte på någon. Jag önskar bortom denna värld. Jag har längtat så länge efter hösten och nu är det höst. Om det som verkligen sysselsätter mig talar jag inte med någon. Den oförklarliga tillvaron, hänsynslösheten. Indien som en metafor för vansinnet. Smärtan vars intensitet och styrka inte är begriplig. Människor jag inte har mött. Svärmen av små mörka djur över ansiktet. Jag fortsätter att vara stilla. Jag är nära nu, men jag har varit nära i hela mitt liv. Jag lever i ett slags kontrollerat vansinne. Det här går inte längre. Det måste ta slut nu. Jag måste göra slut på det här nu. Jag vill hitta någon att älska. Det är denna absoluta vägran att ta emot som jag måste överskrida. Hur ska jag orka? Jag måste ju hitta en kvinna i alla fall. Allt längre stunder av lycka tack vare dig. Jag är en helikopter.
Jag närmar mig dig seriellt. Flätor tycker jag är fint. Jag älskar när du gör det långsamt med mig. Jag längtar tillbaka till Indien. När jag äntligen ser en smärta som svarar. Det är ju ändå så att jag älskar dig. Men jag vill bort ifrån allt. Nu kommer jag inte längre ihåg hur du ser ut. Jag har aldrig haft någon ungdom. Jag vill ingenting. Jag måste ändra på mitt liv. Det finns ingen frihet i detta. Jag vet inte hur jag ska kunna förklara det här för dig. Det är något fel på mina ögon. Mina dikter, mitt liv, är inte levande. Jag längtar så efter en flicka. Men jag känner mig kall, tom, stängd, utanför. Det har jag alltid gjort. Överallt. Alltid. Det har gjort ont nu. Igen. I flera dygn. Jag hatar det här samhället. Den rumänska situationen. Men det är klart att jag är trött. Så det går väl bra. Det är en smärta som inte går att tala om. Jag sitter fast. Jag somnar och jag är förtvivlad. Jag började i förtvivlan och min förtvivlan fortsätter. Så fort jag ska börja arbeta kommer ju den här smärtan. Det är ett ständigt vibrerande hat genom livet som aldrig får uttryckas. Jag tror inte längre att jag kommer att hitta någon att leva med. Jag somnar förtvivlad. Jag förstår inte hur det kan ta så oerhört lång tid innan den här sommaren är över. Det ska bli så skönt när det äntligen är vinter igen. Vad är det för smärta som inte släpper? Jag som skulle vara full av kärlek. Jag förstår inte. Varför är det ingen som vill ha mig?
Det är sant. Min mamma har lämnat mig. Det är därför som jag vill dö. Jag förstår inte att det kan göra så ont. Jag har ingenting att säga. Vad allt ska jag inte utstå för er skull, för din skull? Hopplösheten styr dina ögon. Jag vill att det ska vara på riktigt. Men tröttheten vidlåder allt, också detta, att beskriva den. Det finns en smärta i mig som inte släpper. Hur länge ska det här fortsätta? När dagen mest kommer att handla om att ta sig igenom dagen. Varför är jag så ledsen? Jag längtar efter min pappa. Hur ska jag kunna leva med den här sorgen? Det finns någonting som gör att jag måste ta mig ifrån detta. Jag kan inte tänka. Jag är ett barn. Jag är ditt barn. Jag vill vara ditt barn. Det krävs inga ögon för dessa meddelanden. Jag känner en stark oro. Jag måste ändra mig. Men jag bryts sönder under detta. Det är en smärta som förintar ansiktet. Det är en smärta som gör ansiktet tydligt. Varför ska jag alltid vara den som längtar? Nej, jag litar inte på någon. Jag önskar bortom denna värld. Jag har längtat så länge efter hösten och nu är det höst. Om det som verkligen sysselsätter mig talar jag inte med någon. Den oförklarliga tillvaron, hänsynslösheten. Indien som en metafor för vansinnet. Smärtan vars intensitet och styrka inte är begriplig. Människor jag inte har mött. Svärmen av små mörka djur över ansiktet. Jag fortsätter att vara stilla. Jag är nära nu, men jag har varit nära i hela mitt liv. Jag lever i ett slags kontrollerat vansinne. Det här går inte längre. Det måste ta slut nu. Jag måste göra slut på det här nu. Jag vill hitta någon att älska. Det är denna absoluta vägran att ta emot som jag måste överskrida. Hur ska jag orka? Jag måste ju hitta en kvinna i alla fall.
allt längre stunder av lycka tack vare dig. Jag är en helikopter. Jag närmar mig dig seriellt. Flätor tycker jag är fint. Jag älskar när du gör det långsamt med mig. Jag längtar tillbaka till Indien. När jag äntligen ser en smärta som svarar. Det är ju ändå så att jag älskar dig. Men jag vill bort ifrån allt. Nu kommer jag inte längre ihåg hur du ser ut. Jag har aldrig haft någon ungdom. Jag vill ingenting. Jag måste ändra på mitt liv. Det finns ingen frihet i detta. Vi har hört Orissa, en diktsamling skriven och framförd av Ola Julén. Tekniker var Jan Kruseman, producent Ludvig Josefsson. Dans wagon du train Paris-London. Bye bye lady dame. Un amour love de transit qu'on se donne. So long dans des mains. Elle m'avait dit I want you to come. Bye bye. Lady down. Et puis va-t'en où c'est tout con. So long, maudit man. Quand on s'aime, c'est tout pareil au ciel. Les sourires, les larmes, I am so sorry. Love so much, moi je me trouve. Pas si moche, forever c'est pour les rêveurs. Adieu, need you, je t'aime, sweet dream, you and me. So bye bye, lady dame. Tant de larmes pour toi, can you with me? So long, don't demand. Life, c'est comme de la what to do. Bye bye, lady dame. Mais après, on sait plus what to do. So long, maudit man. Quand on s'aime, c'est tout les pareils, on sait. Les sourires, les larmes, I am so sorry. Love so much, moi je me trouvais pas si moche. Forever, c'est pour les rêveurs. Alors tu vois, when I speak English. Bye bye, lady dame. Aïe, aïe, aïe. Ça pique, mais je m'en fiche. So long dans les mains. Et dans les wagons du Paris-London. Bye bye, lady down. Les amours se